Kalle, seger 3-0 och för en del säsongens sjätte nolla. Hur sätter du ord på kvällen? Bra, jättebra match av oss. Jag tycker vi spelar stabilt över 60 minuter, så det är kul att spela just nu. Som du säger, stabilt över 60 minuter. Visar sig inte minst i periodsiffrorna 1-0, 1-0, 1-0. Skönt att göra 60 bra minuter, förstår jag. Ja, grymt skönt. Det är någonting som vi lite kanske har saknat, speciellt förra matchen. Vi sa till oss att vi ska inte gå ut och ha likadan andra period som vi hade förra matchen där mot Karlskoga. Vi tar ju tag i det jättebra. Vi spelar otroligt ödmjukt och jättebra. Och rent defensivt, hur kändes det ute? Jättebra. Alltså det är otroligt stabilt. Det var nästan lite tråkigt att jag inte fick så mycket att göra. Men såklart, det är väldigt skönt. Några räddningar blev det ändå. Hur kändes det mellan stolparna? Det känns bra. Det känns tryggt. Det kändes som jag var där och känns stabilt idag. Och som var inne på början, sjätte nollan för säsongen. Vad säger du om din egen utveckling och de steg du tagit? Jo, men såklart, det är hårt jobb varje dag och jag känner att jag utvecklas och jag blir lugnare och lugnare och litar på mitt spel mer och mer, så det känns bra. Och där var sista hemmamatchen nu i grundserien, två bortamatcher kvar. Tittar vi nu senaste perioden så kommer vi till spel nu med poäng i 11 raka matcher. Hur ser du på den formkurva som vi har? Bra form just nu. Vi, som sagt, vi spelar jättebra. Vi känns att vi har bra tryck i laget och vi är pigga. Så det tar vi med oss in till slutspelet. Hur taggad är du på att dra igång slutspelet? Grymt taggad. Skottläge här. Titta, här kommer målet. Emil Berglund. Ja, då fick vi ett mål i den andra perioden till slut. Och Arne, seger i din comeback här, 3-0. Hur kändes ute på isen? Ja, men det kändes bra. Man vet inte riktigt vad man står när man är borta att ta. Så att, det kändes, jag kom in i det mer och mer. Och man var alltid bidra till en seger så här när man har varit borta att ta. Så att det var skönt. Lastan, hel del istid. Hur var det att kliva rätt in i hetluften på det sättet? Ja, det var bara kul. Det är liksom, man märker direkt varför man vill spela hockey. Det är sådana här matcher. Det kändes som att nu är man riktigt taggad på ett slutspel. Men vi har två matcher kvar så vi ska vinna och komma in med en bra känsla först. Men det blev tre viktiga poäng ikväll och någonstans liksom så är siktet inställt nu på att få en hemmaplansfördel, förstår jag, i kvartsfinalen. Ja, men verkligen. Och sen liksom, det spelar egentligen ingen roll. Vi ska vinna alla resterande matcher här nu som är på säsongen och då går vi upp. Så att hemmaplansfördel, men det kommer automatiskt om vi vinner resten av matchen här. Och vinner har vi gjort mycket på slutet. Nu är det 9 vinster på de 11 senaste. Vad betyder det att ha den känslan vi går in nu till det som väntar? Nej, men det känns bra. Vi hade ändå som plan där med när Garpen kom in att vi började köra riktigt hårt. Bitarna faller mer och mer plats taktiskt. Så att det känns som att hela laget är vältränat. Många spelare börjar komma tillbaka nu så vi börjar bredda truppen mer och mer. Så att, men riktigt spännande här framöver. Och lite kort om ikväll bara. Seger över Almtuna, ett lag som vi har haft problem med tidigare under säsongen. Vad var avgörande över de här 60 minuterna? Nej, men de är ju väldigt smarta när de spelar. De backar hem lite. Och så det känns som att vi spelade smartare mot dem. Inte bara gick in i fällan. Utan vi var lite lugna med pucken. Kunde spela forwards när de hade kommit förbi deras gubbe. Och kunde komma in med fart. Och sen smälla in lite kassor och döda boxplay. Så att det är därför. Du är inne på själv där. En hel del dödade boxplay. Bland annat ett skottäck där och dig som såg ut att ta ont. Ja, men det tar illa ibland. Men det är skönt att det går över. Det är bara gummi. Fullföljde matchen och firade där med publiken. Gissar att just publiken kommer betyda mycket när vi kliver in i slutspelet. Ja, men 100%. Jag vet hur det är att vara här som bortaspelare när det är tryck på hovet. Det är helt omöjligt att spela. Så att, det ska bli ruggigt kul.